Men hur känns det att göra sig av med de här trotjänarna nu? Det är faktiskt... Det är svårt. Det är svårt. Det är en liten ångest, ska jag säga. Jag tycker inte alls om det. Nej, Bosse lider mer än jag. Jag är inte sådär... Jag försöker hitta... Om vi får det att vi måste kunna få dit dem här. Jag är inte så sakfixerad som Bosse. Du har ju lidit av detta. Ja, jag har lidit fruktansvärt. Jag tycker de här böckerna som vi har gjort av, många av de böckerna hade jag velat ha kvar. Men... Och jag har smugit ut ibland i soptunnan och fyllt bara för att inte Bosse ska se det. Vi har lite så olika. Och sen så helt plötsligt så... Ibland helt plötsligt hittar jag inte någonting som jag går och letar efter. Det kan ju vara det att du har slängt ändå. Ja, det vet jag inte. Så helt plötsligt så jag måste haft en bok om detta. Ja. Men så har jag ingen bok och så går jag och tänker vad konstigt. Men det kan ju faktiskt vara så att du har gått av med det ändå. Det är lite olika så.